Den 24 och 25 januari kommer över 100 utställare till Högskolan i Borås. Stark står för student- och arbetsgivarkommunikation, och det är just det som mässan handlar om. Mässan har ett relationsbyggande syfte där du som student erbjuds möjligheten att träffa potentiella arbetsgivare. Det är helt enkelt en mässa för arbetsgivare och studenter att lära känna varandra. Flera utställare erbjuder sommarjobb, extrajobb eller en miljö för examensarbete. Hej, Therese Andersson heter jag och arbetar som projektledare för Stark 2018. Som tidigare student här vid Högskolan i Borås skulle jag vilja tipsa er att komma och delta på mässan. Det finns många utställare som vill komma och träffa er, och därför har vi utökat förra årets Starkdag till 2 dagar. På onsdagen kan du träffa utställare inom områdena administration, bibliotek och informationsvetenskap, pedagogik och vård. Och på torsdagen kan du träffa utställare inom områdena ekonomi, HR och personal, informationsteknologi, teknik, textil och mode och webb. För att du som student ska kunna delta på mässan ska du vara schemafri eller schemalagd halvdag. Om du har någon anledning har blivit fullbokad eller om du har någon annan fundering kring Starkmässan, är du välkommen att mejla stark@hb.se. Vill du ha mer information? Besök då hb.se/starkstudent och kryssa även i ert deltagande på Facebook-eventet Stark 2018 för att få de senaste uppdateringarna. Vi ses på mässan den 24-25 januari.